Hej och välkommen, jag heter Åsa Sjölander och idag ska du få lite tips på vad du kan göra om ditt akvarellpapper bucklar sig. Nummer 1 är att se till att du har ett akvarellpapper och ingenting annat. Det står märkt på blocket eller de lösa papperna, watercolor paper, akvarell med olika stavningar. Du kan alltså inte använda kopieringspapper eller ritpapper därför att de är inte sugande. De är heller inte särskilt stabila utan kommer att ramla sönder förr eller senare. Vanligt akvarellpapper av hög kvalitet för konstnärer, de innehåller bomull, 100% bomull. Men det finns också studiovarianter som innehåller en del cellulosa. Och cellulosa, alltså trä. Jag använder båda varianterna men framförallt 100% bomull därför att jag tycker de är mycket lättare att spänna upp. Ibland använder jag ett så kallat studiopapper som är skapat för övning för studenter som är billigare än det här professionella pappret. Och då använder jag Fabriano. Och då står det på att det är 25% bomull. Då kan man ju anta att det resterande är cellulosa. Det här pappret är kanonbra när man ska göra mindre illustrationer. Men själv tycker jag att det är svårt att spänna upp. För jag får det inte riktigt plan. Det bucklar sig förr eller senare ändå. Men det finns akvarellister som gillar den effekten. Som är ute efter att det bucklar sig lite. För om man målar flödigt så kan det bli liksom lite pölar sådär. Så gillar du experiment så ska du försöka det. När du har sett till att du har ett akvarellpapper så ska du kolla tjockleken. Om det väger 640 gram per kvadratmeter, alltså det tjockaste, då behöver du inte spänna upp. Men de flesta av våra papper, du ser vikten här, de är tunnare än så. Jag målar själv med 300 gram och spänner nästan alltid upp pappret. Jag har gjort en video på hur man spänner papper, du hittar den i länken här uppe. Men jag tänkte ändå gå igenom lite problemlösning, felsökning, om du nu får ett buckligt papper. Se till att när du blötlägger papper, att det är genomfuktat, det är genomblött. På så vis ser du till att pappret sväller maximalt och innan det börjar torka och dra ihop sig så tejpar du fast pappret. Här har jag ett exempel på ett papper som har blivit buckligt innan jag ens har börjat måla på det. Här har jag använt maskeringstejp som ett exempel på hur man inte ska göra. Det är vissa som får till det med maskeringstejp. Jag använder inte längre själv för att spänna upp pappret. Däremot använder jag maskeringstejp för att skapa en vit kant runt. Just den här maskeringstejpen är för smal. Även om jag hade använt klisterremsor som jag gör i normala fall så hade den varit för smal. Jag använder klisterremsor som är minst 4 cm. Och det är för att det blir ganska mycket kraft i pappret när det drar ihop sig. Så det måste orka hålla i. Maskeringstejp fäster inte jättebra på träyta heller. Men om du nu använder klisterremsor så måste du ha en porös yta, trä eller masonit eller någonting. Därför att den fäster inte på akryl eller plast. Så det kan också vara en anledning till att det bucklar sig, att du har fel tejp på fel underlag. Så klisterremsor. Jag använder plywood för den är stabil. Masonit har jag använt men den slår sig efter ett tag. Vill du ändå använda maskeringstejp så rekommenderar jag akryl, plastskiva eller glas. Det kan funka för mindre papper. Luftfuktigheten kan påverka om pappret slår sig. Det har hänt hos mig nu i vintras att ett papper slet sig även när jag använde klisterremsa och träskiva. Men då fuktade jag om pappret och lät det bada i flera timmar. Om du nu redan har målat och vill rädda din buckliga målning, ingen fara. Är det bomullspapper så kan du behandla det ungefär som kläder. Du kan lägga det mellan 2 bomullstyger, ett lakan till exempel, och så stryker du. Jag använder ångstrykjärn på, jag tror till och med att jag använder högsta, men du får testa, var lite försiktig. Ångstrykjärn och snabbt på med tunga böcker så att det ligger under press ett tag. Och så får det ligga tills det har svalnat, någon halvtimme kanske. Då blir det platt och fint. Det var allt för idag. Har du ytterligare frågor? Ställ dem gärna i kommentarsfältet under videon så ses vi igen nästa måndag.